Sitter här med ordförande för Svenska Boxningsförbundet, Simon Wies Jemegar. Dagens, eller första dagen på SM har gått. Vad tänker du om dagen? Vad tankarna? Bra. Bra kvalitet på matcherna. Vi hade cirka 10 matcher, både dam och här. På damsidan och här sidan. Tycker bra domarkår generellt. Bra uppstart. Hela liksom funktionen med både tränar, licenser, domare, allt som vi har på plats. Bra organiserat, bra av den lokala klubben, IK Ymer. Så det känns jättebra, bra start generellt. Skönt. Är det någon match som du tyckte stod ut idag? Jag kollade ju på de flesta matcherna. Jag tycker definitivt att... det var flera som stod ut, så att jag låter det vara osagt. Bra svar. Lite framtidsmässigt, du har ju varit ett tag nu som ordförande, den nya ordföranden. Vad är tankarna så att säga? Hur ser du på framtiden? Jag tror framtiden först och främst då, så att jag är klar med det. Framtiden skapar ju vi tillsammans. Och det är ju min tro om svensk boxning är att inom kanske 6-7 år har jag en ganska bred plattform, boxning för alla. Boxningen ska kunna vara i alla fall, vi ska ha en vision om att boxningen ska kunna vara lite lika bred som fotbollen. Familjer, äldre, småbarn, alla. Som en familjeaktivitet skulle kunna gå ner och träna på ett boxningsgym för att det är en bra träningsform i sig. Och bidra till folkhälsan. Återigen, träningsformen är enormt bra generellt. Vi har ju också även vissa projekt med Parkinson som börjar nu bli fler runt i landet. Vi har ju det i Stockholm, det finns även i Örebro, det finns fler klubbar som är på gång. Så att det finns ju en vision för att kunna göra att boxningen når alla och inte bara boxare eller kampsportare. Och därmed så hoppas jag då att när boxningen når sin bredd så blir sporten hos gemene man då mer accepterad som sport. Det är väl det som jag har som dröm och vision då. Om du fick nämna en nyckelpunkt så att säga för med ett ord som får sammanfatta så att säga att det ska gå framåt. Vad skulle du säga då? Samarbete. Simon Wies Jemegar, tack så jättemycket och jag hoppas att du får ett fortsatt trevligt SM. Tack.